Tjena mors allihopa och välkommen till ännu ny video. Ja, som sagt, förra videon då sprang jag med panik därifrån. Och här och nu lägger jag ut varför jag gick därifrån. Och det var ju så här att, som ni ser i videon, så är det ju att det andra som är där ett par helger, någon helg innan mig, och får reda på att jag har besökt stället, och de skickar det här klippet till mig och förklarar att det är en gubbe som puttar iväg dem, och jag mötte aldrig den gubben på det sättet som de gjorde. Jag tilltalade inte med gubben, jag såg honom knappt, ja liksom, men nu vet vi varför. Och det finns en liten historia bakom där och lite sånt, men jag kommer inte gå in på detalj hur det ligger till och vad han gör där. Men jag är på nytt ställe, det ser ut som att jag är inomhus, men det är ett rum med ett stort hål, inte större än så här. Så det var allt för denna video helt enkelt. Nej, jag bara skojar med er. Jag ska gå runt här och kolla, det finns en byggnad där och så vidare. Så ni får bara helt enkelt hänga med i den här videon. Så stay tuned. Ja, då ska jag pröva begära mig in i själva huset då. Vi tar ingången längst bort. Och sen traskar vi oss helt enkelt rakt in här. Så kollar vi vad som händer och sker här inne och var det finns. Ja. Ja, ni får lite så här klipp härifrån. Så stay tuned. Ja, ni. Alltså, hade det inte varit så vandaliserat hus så hade det varit jävligt trevligt att gå här.
Men det är ju ett ställe som alla kan hitta faktiskt. Om de har den erfarenheten och turen med sig. Tänkte säga, men det är lätt att hitta hit, tänkte jag säga. Ja, nej. Vet du vart det här är så är det lätt att hitta hit. Och då kan du vandra hur lätt som helst på sådana här ställen. Det är tråkigt för oss som älskar att gå på sådana här ställen och se fina möbler så om är hela och inte står sig där helt enkelt. Men ja, vi går väl bara vidare. Så får vi se. Jag ska ta mig igenom det här skiten. Det är lite lättare att gå här faktiskt förresten än vad jag gjorde på det andra stället. Visst, det är lite hinder, men det går att gå. Så stay tuned. Ja, nej. Det är ganska... Alltså, trappbygget var ganska häftigt på den tiden när de byggde. Genom den där dörren, den avslutar vi videon med. Jag vet inte vad det är. Så vi tar det där rummet och där är en toalett. Där inne i toaletten. Så vi tar det först och sen tar vi det hemliga rummet. Jag vet inte ens vad det är. Så... Ni vet vad. Stay! I helvete, det var någonting som sprang på taket. Jag hoppas jag kan få upp det på ljudupptagning. Alltså, det var någon ohyra. Jag vet inte fan vad det var, någonting var det. Kaos, happ, här.
Ja, nu är det så här att jag ska gå in i det här stängda rummet. Den dörren. Så, ja. Det är bara att vända kameran så går vi in där. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt om det här huset. Visst, det var trevligt, det var fint. Byggnationen var härligt. Bra stomme i reglarna. Lite halvt mögligt, alltså. Det är inte så jättefarligt. Man har varit inne i värre hus. Men mycket vandalisering har det varit här. Folk har varit dumpa kläder och ett favor ligger i de här sopsäckarna. Jag vill inte veta heller. Men gillar ni såna här klipp så kommer jag fortsätta. Jag kommer i alla fall fortsätta med dem. Men vill ni verkligen att jag kan satsa på att utforska såna här gamla byggnader och öde ställen och så vidare. Så vill jag att ni tummar upp den här videon. Skriver i kommentarsfältet. Och bara kollar in alla andra ödebesök jag gjort. Länk i beskrivningen tror jag. Ja, jag lägger länk i beskrivningen på vissa ödebesök jag gjort. Så ja. Ha det bäst helt enkelt. Så hörs vi i nästa video. Ciao!